Ja men hallå, då var det jag igen. Nu har jag ju gjort några YouTube-videos här då. Och det har väl typ resulterat i ganska exakt det jag har tänkt mig. Att vissa tror att jag är mytoman, vill få ut i kommentarsfält att jag har borderline. Var det någon som skrev hela essensen försvann när man inte ens kunde stava rätt på det. Men ja. Jag har borderline. Numera heter det ju emotionellt instabil personlighetsstörning. Uf, jag skulle kunna gå in på det här hur långt som helst. Men en emotionellt instabil personlighetsstörning kommer oftast av att du har en medfödd extra känslig sårbarhet, säger de. Och så går du igenom den här världen och fattar inte hur det kommer sig att alla bara är så jävla taskig och oäkta med varandra liksom. Och så när du berättar om dina upplevelser för folk så får du höra att nej men det där har inte hänt eller så där sa jag inte eller du överdriver eller du är överkänslig. Det är hemskt. Och det är liksom det är som att man famlar i mörkret efter någonting äkta någonstans, men det finns liksom inte. Fast det gör ju det, men vi har svårt att hitta varandra. Vi har skitsvårt för det. Det är några stycken som har ifrågasatt min trovärdighet när jag pratar eftersom att jag åker in och ut på psyket hela tiden. Jag har tagit min sista volta på psyket så ni behöver inte vara oroliga. Men jag skulle vilja säga att jag, utan att låta kaxig, så har jag träffat tillräckligt många människor i mitt liv för att kunna med säkerhet säga att jag är ganska duktig på att läsa av rummet. Och tror man att jag är mytoman, så här ser min social akt ut från när jag var barn. Jag har mött en hel del människor. Om ni tänker att varje papper som är skrivet är av en människa. Så jag har mött tillräckligt med människor för att våga säga att jag kan läsa av sjuka beteenden ganska snabbt. Och ändå har jag, när det har kommit för nära in på mig, som till exempel i relationer och sådär, kärleksrelationer, så har jag inte riktigt haft förmågan att se det. Och ja, det har ju inte gått toppen, kan man ju inte säga. Självkänslan är liksom körd i botten, sådär. Jag tror ni vet vad jag pratar om. Men om ni inte vet vad jag pratar om och känner bara, men gud vad rabbla honom. Gör någonting annat en stund. Ah, åter till ämnet. Jag kan framstå som psyksjuk, jag kan framstå som flummig, typ som att jag är någon form av sektledare, I'm not. Alltså, jag har startat en grupp som heter ICU, och nu fick jag till mig idag att det ser typ ut som ett skräckfilmsnamn, med stora bokstäver, så här, ICU. Men det jag vill få fram är att jag ser dig. Bakgrunden till det är att jag under hela mitt liv har känt mig sjukt osedd. Jag har liksom bara, ja, men som jag säger, famlat efter äkta personer och de har jag mött efter vägen. Och hade jag inte mött dem efter vägen så hade jag definitivt varit död nu. För jag hade inte klarat av det här, för det har varit, oh shit, man kan inte säga att man drog högsta vinsten i familjelotteriet direkt. Och då menar jag inte, absolut inte alla, det ska jag vara väldigt tydlig med. Så det har varit en crazy ride så att säga. Jag har varit på institutioner, jag har varit ett monster som inte går att tämja. Men helt plötsligt så kommer det människor till mig som kan tämja mig bara genom att vara snäll och förstående och inlyssnande och sådär. Alltså, it ain't fucking rocket science. Förlåt, nu svor jag. I'm super sorry. Det som är i alla fall är att jag har haft det tuffaste året i mitt liv. Verkligen. Alltså, myndigheterna, när jag försökte belysa att jag tror att min mamma är fast i våldet av en psykopat, så vred de det till att det var jag som led av psykosen. Och det var fruktansvärt. Min styvpappa, alltså, han jobbar på Migrationsverket. Jag ska inte säga styvpappa, jag ska försöka degradera honom till våran förövare. Och han har systematiserat under hela min uppväxt, han har varit min styvpappa sedan jag var 1 år gammal, verkligen tryckt ner mig i skorna. Han har suttit och skrattat åt mig när jag var gravid, när jag var 17 år gammal.
så var jag lite naiv och ung och glad och längtade efter någon som jag skulle få älska och som skulle älska mig tillbaka, för fan, hallå. Men han klargjorde för mig att socialtjänsten kommer att förlösa mig i princip och springa med min bebis, för att hela jag är misär, så att jag kommer inte att kunna vara en bra förälder. Believe me, I believed him. Jag ringde socialtjänsten och frågade, kan ni snälla komma hit och typ kolla hur det ser ut hemma hos mig, för jag vill bara se så att jag har allting jag behöver till mitt barn. Jag kunde liksom inte lita på min egen förmåga att jag faktiskt försåg mitt barn med vad det behövde. Där var det en otrolig känslomässig terror, och det där är bara ett pyttelitet fragment. Och då ska ni tänka att min mamma har alltså varit i direkt nära kärleksrelation till honom. När alla i världen, till och med min släkt, mina syskon, alltså allihopa, trodde att jag hade totally lost my bananas liksom, så jag åkte in på psyket, för jag tänkte att det finns ingen annan plats för mig, för det är ju uppenbarligen jag som är galen. Och där inne så gjorde jag mig ovän med de flesta i personalen, för att de påminde mig hela tiden om att Josefin, du jobbar inte här. Och jag sa det till dem att nej, men det gör ju uppenbarligen inte ni heller. Och jag säger absolut inte alla. Jag tycker mig också kunna säga att jag kan se skillnad på varmt och kallt. Det finns fortfarande eldsjälar som brinner, och God bless you. Nu fick ni höra att jag låter lite religiös också. Ja, men skitsamma. Där i alla fall så går jag live i en stor tjejgrupp och typ, alltså så här, i princip skriker. Bara, kan någon snälla se mig nu? Alltså, för annars så drunknar jag. Jag kommer dö då, alltså. Och då är det ett gäng kvinnor som sluter upp kring mig och stöttar mig på ett sätt som... Jag kan verkligen inte förklara de ord på alla sätt som det är möjligt. Dag som natt med samtal. De har hjälpt mig med ekonomin. Sorry, Skatteverket. Nej, men alltså, de har verkligen blåst luft under mina vingar när... Ja, det här året har varit galet. För ni förstår att jag har ju uppträtt galet liksom. Så min föräldraförmåga har ifrågasatts. Alltså det har varit helt jävla galet har det varit. Men de här människorna, jag har haft dem i ryggen hela tiden. Och det är främlingar. Det är människor som jag aldrig har träffat. Eller som jag har träffat men aldrig har pratat med. Det är verkligen kraften som har varit i min grupp. Och den är sluten, för den kommer alltid vara sluten. För där kan ju hit some shit to find in there. Nej, men den är sluten. Men jag har öppnat upp en grupp som heter ICU. Så till er som ser mig, för jag ser ju att det är skitmånga som gör det. Alltså, det är ju skitfint. Och jag är så otroligt jävla tacksam för det. Verkligen. Det är som att jag har väntat på det i hela mitt liv. Att bara så här, kan någon bara se att jag är fan inte... Jag är inget jävla monster. Sen finns det såklart saker att hitta om mig också. Jag har också gjort saker som inte har varit förenligt med vart min moralkompass pekar. Jag har också liksom tabbat mig på vägen. Jag har liksom låtit helt sinnessjuka saker hända framför ögonen på mig, men backat in i ledet för att jag är rädd att liksom, ja, bli av med jobbet typ. Alltså, ni förstår, det är så här. Och jag vet att ni, många av er har liksom varit där också. Ni vet att man liksom sitter liksom i personalrummet fast man känner att hela mitt liv håller på att rasa. Folk runt omkring mig håller fan på att dö typ. Och så ska man ändå sitta så här och jämföra bilar och gardiner, Marimekko. Alltså, no offense ni som gillar sånt. Alltså, whatever floats your boat. Men det har varit jävligt tungt att låtsas ibland när hela mitt jävla inre bara sliter i mig liksom. Så det jag önskar är nu att folk som ser det här förstår att har ni gjort mig illa på något sätt? Jag är inte ute efter att sätta folk på heta stolen. Det kanske varit jättetokigt när jag berättade om min terapeut i min förra video. And I'm sorry about that. Vi kan låtsas som att det inte hände. Jag har kvar sms'en, men vi låtsas som att det inte hände. Sådär. Så jag är inte ute efter att sätta dit någon. Jag är verkligen inte det. Alltså, människor som har behandlat mig illa under mitt liv, thank you på riktigt, för alltså, jag hade aldrig kunnat gjort det, jag hade aldrig varit där jag är idag, där jag faktiskt väljer att se att det finns fan schyssta människor. De är överallt, de är fan hur snäll som helst, det är bara det att de vågar inte prata med varann, för vi går runt med en konstant misstro liksom, och vi måste fan sluta med det. Våga tyck saker, våga säg saker och definitivt stå upp för det som är rätt liksom. Alltså,
ni som fortfarande liksom hankar er fram i skolvärlden, som har det här, ni vet, det här enorma hjärtat, som inte har den här berömda av-knappen som vissa människor verkar ha. Ni vet, ja, men det gäller att stänga av när man går hem från jobbet. Ja, where is the button? För jag har då aldrig hittat den, och jag tror att det, om du fortfarande är kvar så här långt så har inte du hittat den heller. Utan den är liksom där. Sen så sätter vi på oss de här maskerna och vi låtsas, ah, gud, och bara, åh. Men vi måste börja släppa dem lite grann, för det börjar, alltså jag vet inte hur ni känner, men jag känner att jag typ är skittrött på det i alla fall. Jag är fan, alltså, let me introduce myself. Jag är fan rolig, jag är snäll, jag tycker om folk, jag älskar att ha människor runt mig, och nu kanske någon vill sätta en etikett på det, jag bara, ah, men hon är manisk. Nej, alltså jag vill leva bara. Fan. Det här är fan inget liv. Jag är typ skiträdd att släppa ut mitt barn, eller mina barn, i den här världen. Alltså, där jag liksom kämpar med deras självkänsla hemma, så vet jag att den kommer att grusas liksom. Och förhoppningsvis inte hela grunden. Man lägger ju såklart en någorlunda stabil grund, men de fan far illa i det här, och jag tycker det är skitjobbigt. Vi måste fan börja se varann. Det är faktiskt så att jag tror att om vi typ går ihop lite grann, vi kan fan rädda liv. Alltså jag är helt övertygad om det. ICU har funnits i mitt huvud i 10 år. Så det här är ingenting nytt för mig. ICU har funnits, min son kom hem och berättade för 10 år sedan att hans kompis inte kunde ha ett barnkalas. För att hans mamma hade migrän. Det var någonting sånt. Och jag kommer ihåg att jag kände bara, förmodligen så mår hon inte särskilt bra. Alltså hon lider av psykisk ohälsa av något slag. Och det är klart att alla barn förtjänar. Jag vet att för många så är inte födelsedagar något stort. Men alla barn förtjänar väl för fan att ha i alla fall en dag då man känner sig lite utvald och värdefull liksom. Alltså, it's fucking super important för självkänslan. Så jag kände så här, kan jag typ starta upp en organisation där vi kan liksom så här, skriv till oss och anordna vi ett barnkalas till ditt barn liksom. Vi har flera eldsjälar som jättegärna gör det. Jag tänker att det ska kunna finnas, ICU ska kunna finnas i varje kommun där de kan ringa, hej, alltså vi har ett barn som är på botten, alltså vi vet inte vad vi ska ta oss till. Ja men fan, we'll be there. Klart att vi fångar upp det här barnet och blåser luft under vingarna och kollar liksom alla möjligheter. Vad är det som, var klämmer skon någonstans? Vi kan det. För du kanske tittar på mig och tänker, men gud vad hon är smart, eller vad hon spelar smart, jag vet inte. Men alltså, du är jag och jag är du. Alltså, vi känner ju för fan samma sak. Vad håller vi på med? Jag vågar säga det här med säkerhet, för jag har mött skitmånga människor under det här året som känner precis som jag. Fan! Lyft blicken och få ögonkontakt med varandra, så lovar jag att vi har fortfarande förmågan att läsa av varandras energier. Ja, nu vart det flumsnack, men det vill jag vara jättetydlig med. Fram tills för 1 år sedan, så spiritualitet och Gud och alla de här grejerna, det var så främmande för mig, så jag bara, jävla weird ass fuckers som sitter med sina kristaller och grejer. Nu, ja men, ge mig alla kristaller som finns, jajamän, jag kan ha dem i BH överallt. Nej, men alltså ni förstår vad jag menar. Jag har liksom öppnat upp lite grann och fattat att allting är kanske inte alltid som vi har tänkt att det har varit. Det kan ju vara så att vi lever under ett enormt förtryck också. Men vi ska inte gå in så långt. Jag kan djupdyka ner med er i alla rabbit holes tillsammans, för jag tror att vi skulle kunna ha jävligt kul tillsammans. ICU heter gruppen. Och du är jättevälkommen in. Vi ses där. Ha det!